Filip heter jag och jag jobbar som auktoriserad revisor här på EY. Jag sitter här tillsammans med Linda Take som är vår ordförande i Entrepreneur of the Year-juryn för Region Svealand. Linda, vad är det roligaste du tycker med att träffa nya entreprenörer? Det roligaste är nog när de kommer med sitt passionerande förhållningssätt till sitt företagande och man får lyssna på deras framgångssagor. Det ger otroligt mycket energi att få del av deras story. Vilka entreprenörer tror du kommer komma fram som starkare efter pandemin? Och det tror jag de som har inte ställt in utan ställt om och kanske tagit hjälp av sina medarbetare och kunder för att förändra och förnya. De tror jag kommer starkare ur det här. Vilket är ditt stoltaste ögonblick som entreprenör och ledare? Åh, det där är en svår fråga. Det kan nog vara när jag startade mitt första bolag eller kanske när jag anställde min första, för det var ju lite häftigt. Eller när jag sålde. När andra blev intresserade av det jag hade byggt, det tyckte jag var rätt häftigt. Så det är nog en av mina stoltaste ögonblick.